äntligen äta mina bakelser som jag själv har bakat utan att ni gör det här stör. Då börjar jag äta. Alltså kan inte bara bli nyår snart igen. Jag orkar inte med det här året längre. Jag vill få en ny, fräsch start med livet igen. Ifall det är någonting julen du borde veta om mig så är det att jag älskar nya starter. Till exempel så försöker jag att inte äta lika mycket godsaker längre. Godsaker. Snälla! Du sa ju nyss att du inte vill äta lika mycket godsaker som förr. Ja, no, men fast det kan jag göra det nytt år. Ja men hej alla! Den här första julbakelsen kommer att bli mini candy cane hearts, som de kallas. Och det var första gången jag gjorde dem, men verkligen inte sista. Så det första du kommer att göra är att sätta ihop två candy canes så att det blir hjärtformat. Och sen sätter man dem i ugnen för 2 minuter högst. Tyvärr råkar jag ha dem lite för länge och ja, det blev ju lite sådär. Men det funkar, det är lugnt. Vi kommer ändå fylla dem med choklad. Och efter att du har satt i choklad är det bara att pynta med strössel. Sen är det bara att sätta i frysen för ett tag så att det ska stelna och sen är det bara att äta. Och den här är jättegullig. Det är små marshmallow candy cane muggar. Vet absolut inte vad de heter. Du doppar i marshmallowen i choklad, sätter det på ett fat, bryter en polkagris i hälften så att du får ett litet handtag av det. Sen behöver du såklart lite stöd från till exempel en annan marshmallow så att det ska hållas på plats. Sen är det bara att sätta i frysen. Nästa är en julig milkshake med extra smak utav polkagrisar. Och till detta behöver du såklart polkagrisar, mjölk, glass och choklad. Jag använder såklart samma choklad som vi har smält från tidigare. Sen är det bara att sätta i mixern och pynta hur du än vill. Och hoppas att du än en gång har gillat detta avsnitt och så syns vi i nästa som kommer ut imorgon. Hejdå!